Hjärtligt välkomna till ett kallt och krispigt Idrefjäll. Med mig idag har jag kanske en av Idrefjälls färgstarkaste karaktärer, Trond Lia. God morgon, Trond. God morgon, Tommy. Vad säger vi om vädret? Vad säger vi om förhållandena här på Idrefjäll? Ja, men just nu är de ju helt magiska. Och jag har varit ute och åkt på mina Telmax-skidor här och det är ju helt sjukt bra. Helt underbart. Och när vi är inne på backar där så vet jag att du har lite nyheter, va? Ja, det har vi. Vi har ju nordöppet då, som vanligt. Där har vi fyra nedfarter. Och sen kommer vi öppna hela väst. Övre och nedre. Vi har Blåbärslingan och vi har barnens vinternamn Askelandet. Har vi också öppet från och med helgen. Så sammanlagt sju backar alltså. Och nyheter finns ju även på längdspåren, vet jag. Ja, det gör det. Vi har ju haft en massa skidskyttetävlingar och längdtävlingar. Och vi öppnar femman och tvåan för skate från helgen. Och sammanlagt, hur mycket har vi i... kilometer? Nu har vi 12 kilometer längd. Helt underbart. En fråga. Petter Northug eller Kalle Halvarsson? Oh, nu satt du med svårt. Jag är ju norsk så jag säger Petter är bra. Petter är bra. Trond och jag, vi säger vi ses på Idrefjäll!